Hej, välkommen till min podd. Jag heter Aldo Koliander och jag är här för att tala med lite om vad som händer. Det har varit jättemånga sprängningar i Sverige sista dagarna nu. Vi är i februari månad, den 8-9 idag. Och det har varit jättemånga sprängningar. Och jag undrar vad som pågår i landet. Och varför det är så mycket sprängningar. Och vad de är ute efter. Och vilka de är ute efter. Och varför de spränger runt omkring där det bor vanliga människor. Som inte har någonting med saker att göra. Det är väldigt konstigt. Strängnäs var det nu, hörde jag. Vi vet att statsministern kommer från Strängnäs. Och ja, man vet inte vad som händer. Det som händer mer är att internationellt, fett intressant, men skumt. Tucker Carlson som är Fox News-reporter som fick sparken, är i självaste Ryssland och intervjuar Vladimir Putin. Skitskumt. Jag tror han är kontrollerad opposition. Förstår du mig? Jag tror allt det här är, de är i en och samma båt allihopa. Så jag har inte så mycket tro för det här. Och jag tror det är spel för gallerierna och de jobbar med varandra. Det är det jag tror. Jag har svårt att tro att en sparkad reporter från Fox News skulle få självaste Vladimir Putin att ställa upp på intervju och säga en massa saker. Jag ska kolla på intervjun på X. Och vad är det som har hänt mer? Det har ringt mig lite folk. Folk har ringt mig, undrat om podden, Ofiltrerad, eller The Blackland, som ni vill. Ni kan döpa den till Ofiltrerad. Och det har varit tjafs redan. Det börjar redan tjafs för att det är min podd och det är jag som gör det. Många människor tar det väldigt, väldigt privat och de blir väldigt känsliga. Och saker som sägs i podden är väldigt liksom avancerade för att folk vågar inte tala ut. Folk kan komma till mig överallt. Jag går, jag hör saker om en viss människa. Jag ska inte nämna några namn, men du vet vem du är. Och folk säger till mig saker och han försöker få folk att inte säga de här sakerna. Och det blir bara helt fel. Alla vet vem det handlar om. Det är bara att gå tillbaka och titta på mina poddar. De vi pratar om. Och det verkar som the cat's out of the bag. Att det finns mycket hemligheter att dölja. Och jag önskar inte honom illa. Du vet, jag tycker bara att det är larvigt det som pågår. Förstår ni mig? Det är larvigt det som pågår. Och i respekt av en kompis till mig, av en boxarkompis till mig, så har vi kommit överens om att jag ska inte nämna hans namn. Så jag ska inte nämna hans namn. Det är synd om honom. Det är synd om honom. Vad som har hänt mer är att boxingen är igång. Vi tränar. Vi jobbar för att ta oss upp. Det är inte slut. Förstår du? Och vi reser. Och vi kommer hem. Och vi mår bra. Allting fungerar så som det ska. Man tackar Gud varje dag. För varje liten stund som går. Och tacka Sverige. Jag tackar Sverige. Sverige är ett fint land. Förstår ni mig? Det har kommit liksom på bakfoten senaste tiden. Om hur Sverige är som ett land. Jag som reser mycket, jag ser det utomlands. Folk pratar väldigt illa om Sverige. Och det är väldigt mycket nyheterna och det är väldigt mycket vad tidningarna skriver och sådana saker. Och det är väldigt tråkigt för Sverige är ett fint land. Det är ett land som jag älskar. Och jag älskar mitt afrikanska land också. Men jag har bott i Sverige hela mitt liv i stort sett. Så det är väldigt tråkigt det som händer i landet. Och vilket håll det håller på att gå mot. Visitationszoner och sådana här saker. Det kommer inte göra situationen bättre. Det kommer inte få gängen att försvinna. Det kommer inte få liksom saker och ting att bli bättre. Utan vi måste
integrera varandra bättre in i samhället och börja jobba med varandra. Om vi jobbar med varandra så kommer det gå mycket, mycket bättre för landet Sverige. Jag ska jobba på ny musik. Jag gjorde en låt som heter Nazi Music som jag tyckte var en bra albumcover. Så jag ska fortsätta på den tema Nazi Music. Och jag kan släppa in lite vad det handlar om. Det handlar om att vända det. Vända det. Förstår du mig? Från nazisterna till de svarta. Och jag ska lyckas göra musik av det. Så det är ett projekt som jag ska jobba med. Jag kommer släppa det enbart på den här kanalen. Jag släpper inte på Spotify än så länge. Jag släpper inte på andra streamingtjänster. Jag förlitar mig till YouTube och TikTok. Och podden som jag var med i, CSR-podden, den har gått ganska bra. Folk har tittat. Första avsnittet gillar de väldigt mycket. Andra avsnittet har inte gått så bra. Och alltså, den har gått bra, men den har inte gått så bra. Och de försöker säga till mig vad jag ska säga och inte säga. För det är känsligt vissa saker som jag säger. Och jag förstår det. Och jag hoppas att folk förstår mig som person och min bakgrund. Och vad jag har gått igenom. Jag har gått igenom otroligt mycket faktiskt. När jag tänker på det. Jag har gått igenom otroligt mycket. Och det har varit väldigt, väldigt tungt för mig. Det har varit tungt för mina barn. Det har varit tungt för min familj. Det har varit tungt för mina syskon. Och jag går igenom fortfarande väldigt, väldigt, väldigt mycket. Tungt för min tjej. Och saker och ting håller oss separerade. Och det är inte roligt. Så jag försöker verkligen liksom komma överens med livet, vilken väg det ska gå och hur Sverige kommer fungera i den processen. Om jag ska lämna landet eller om jag ska flytta till Afrika eller om jag ska, jag vet inte. Men fortfarande är jag kvar i Sverige och jag försöker göra det bästa jag kan för att nå mina mål, som har varit mina mål sedan jag var 17 år. Och det blir världsmästare i boxning. Jag vill möta Otto Wallin. Jag vill möta Anthony Joshua. Jag har slagit Robert Hellenius. Jag har mött väldigt många andra boxare som har gått långt. Och jag vill testa dem på äldre dagar. Jag vill göra som en George Foreman har gjort. Bli den äldsta världsmästaren i världen. Och förbundet har i stort sett gett mig grönt ljus för att komma tillbaka. Så jag måste göra de medicinska testerna och sen så ska jag försöka få igång boxningen igen. Så det är väldigt mycket som händer i mitt liv och jag är tränare också. Jag jobbar också och jag försöker ta hand om allting som ska fungera i livet. Så vi glömmer det som har hänt innan och vi går vidare på ny fot. Som kungen sa, vi vänder blad. Thanks for me. I'll do it.